Rösten förändrades. Den fick en klang, lite metallartad klang, som du inte hade i vanliga fall. Det jag minns är de där intensiva dagarna som var så där. Det var som en feberdröm nästan. Du fick ju så otrolig självsäkerhet. Så att egentligen du löste ju bara. Det fanns ju liksom inga som helst gränser för vad du inte skulle liksom klara av. Det kändes som en period på någon vecka eller så, som var liksom helt kontrolllös. Och där det också kändes som att det skulle kunna hända precis vad som helst med dig. Du sa en gång vid matbordet, jag tror jag skulle kunna vara USAs president. Hornsgatan, Mariatorget, morgon. En klump av bilar, sirener och blått ljus i korsningen vid Zinkensdamm. Blått ljus och sol. Jag vet inte hur länge jag har gått. Det är något fel på trottoaren. Den reser sig och sänker sig som ett hav. Jag bryr mig inte om det. Jag är helt fri. We'll be right back.
kanske blandar ihop händelserna, men jag kommer ihåg att vi hade bestämt att jag skulle komma hem till dig och jag tror vi skulle titta på video eller något sånt där. Vi skulle äta sushi i alla fall. Och jag hade gått och handlat sushi och sen satt jag i din trappuppgång och du var inte hemma. Och jag satt och väntade på dig i ganska lång tid. Du kom aldrig och jag blev ganska ledsen över det. Och då vet jag att du hade ringt någonstans då till någon telefonsvarare och sagt att du var ute. Du var vid någon krog med två eller tre eller fyra killnamn som jag aldrig hade hört. Och kom dit eller något sånt där. Och då tror jag inte att jag gjorde det. Sen tror jag att vi hördes igen nästa dag. Om det var så att du inte kom till jobbet, så tror jag att det var. Och om jag ringde efter dig eller du ringde efter mig. Och då sa du att du inte hade sovit på 3 dagar eller någonting. Och då åkte jag hem till dig. Och då tror jag att jag hade förstått att det var riktigt. Att det var någonting som verkligen inte var bra. Och när jag kom hem till dig så satt du uppkrupen som en fågel nästan, som med armarna runt knäna så här, på ditt köksbord tror jag. I en liten, jag tror att du hade ett silvrigt nattlinne på dig. Och så stirrade på mig när jag kom in och så rabblade du siffror. Du rabblade matematiska formler. Och så pratade du om rymden. Och jag tror att jag försökte liksom prata till dig som att... Sluta prata om det där, att du skulle bryta det och att du skulle bli Linda igen. Jag blev ju rädd såklart.